jag ville känna mig motiverad. Och framförallt så ville jag känna mig trygg på gymmet. Att jag vet att jag tränar rätt och gör rätt. Och det tycker jag att jag har fått efter att ha haft det Peter. För det har aldrig varit så roligt att träna som efter det faktiskt. Och sen har vi fått jättebra resultat också. Det är jättekul. Och sen att det är jätteroligt att träna tillsammans med någon annan som gör att man kommer utanför sin egen komfortzon lite grann. Och det kan vara ganska nyttigt att testa och gå över den, för det är inte så ofta man gör det när man tränar själv. Så att man kanske behöver göra det några gånger för att veta att man är över sin egen komfortzon och så. Jag skulle definitivt rekommendera alla som vill börja träna eller tränar och har tränat länge att skaffa sig en PT, därför att det passar alla. Oavsett om du är helt ny och aldrig har tränat, då är det skitbra att ha någon som kan hjälpa dig fram på gymmet så att du känner dig trygg, vet vilka övningar du ska köra, så att du tränar rätt från början, för det är också jätteviktigt med tekniken. Har man tränat länge så kan man behöva det jag saknar, motivation och inspiration. Någon som jagar på en lite och som kan ge lite utmaningar. Så att det passar egentligen alla. Så att jag tycker absolut att man ska ha en PT. Så jag rekommenderar faktiskt alla, oavsett vart man befinner sig, att ha en PT.